Fiendens avsikter under det här fälttåget är och förblir ett mysterium. Även om vår arbetshypotes är att de egentligen inte vill ha det här kriget, så drar de full fördel av det och använder det för att uppnå tidigare etablerade strategiska mål, som att ta över de jordiska utbrytarrepublikerna. Jag är inte helt säker på att personerna i de här republikerna förstår att de blir utnyttjade, men det gör varken till eller från. För att öka spaningsunderlaget så kommer flera flygplan, varav en Tornado och en Viggen, att flyga spaningsföretag mot ryska positioner. Detta kommer bli knepigt. Vi kommer behöva flyga radiotysta, vi kommer behöva flyga lågt, vi kommer behöva flyga snabbt, och sikten är inte den bästa. Det hjälps heller inte av att då kapseln spelar in så kommer den också att störa ut fiendens radar. Så vi får helt enkelt lita på Viggens konstruktion i det här fallet. Vi påbörjar startup. Just det, huvudvarning. Det kommer bli intressant att försöka taxa ut härifrån. Jag menar, de där Hercules-planen står lite i vägen och vi har... Ja, det kommer som sagt bli aningen knepigt att taxa ut härifrån. Vi får jobba med det helt enkelt. Gott så. Motorn är igång. Verkar som vi håller på och avlastar de där Herculesplanen också. Trevligt, trevligt, trevligt. Förbered för inmatning av uppdragskoordinater. Elektronik är på 0900 och LSG. Klar och taxa. Broms av, taxar. Vi ska på belysningen för att folk på den här plattan inte ska missa att vi är på väg. Verkar som F-5-arna rör... Nej, en Tornado är det som verkar röra på sig där borta. Vi taxar till T1. Den bort till taxibanan. Back forward at the bus. Night 4 clear taxi runway 31 QNH 2992. Clear the taxi runway 31 QNH 2992 night 4. Står på bromsarna. Lägen av. Batumi, you are cleared for takeoff and ready. Climb 300 at QFE 29.89. Lägg till stolen. Står på bromsarna. 3, 2, 1. Kör och roterar. Ställ upp. Night 4 cleared takeoff runway 31, push Stingray after takeoff. Clear for takeoff, runway 31, push Stingray after takeoff, night 4. Bra kurs mot Cody, vi stannar lågt. Militärfart. Springfield 1, Stingray, radar contact. Picture clean. No enemy cap near your assigned route. Det tror jag på så länge jag kan kasta Stingray åt det hållet. Nåväl, det finns bara ett sätt att göra det här och det är det rätta sättet. Det här är inte armén utan flygvapnet, så vi har bara fel sätt och rätt sätt. Arméns sätt är inte tillämpat. Den är lite lägre, vi ligger så jävla högt som 35 meter. Vi kan nog ligga på ungefär 15 och plana ut där. Night 4, radar contact. Proceed on mission, picture clean. Hot spike, klockan 10. Det här jävla högt kan vi ju inte ligga. Vi får gå lägre. Vi börjar närma oss fiendeland, släcker yttre belysning. Under krafthålorna. Brand klockan 12. Det kilometer till Brytpunkt 2. Korrigering av kurs, brytpunkt 2. In mot brytpunkt 3. Ligger rakt mot brytpunkt 3, 2, 5. Kilometer. Zon 3. så är det ej okej. Visuellt klockan 3 förutom radarkänning. Vid punkt 7 tillbaka till Poding. Picture. Contacts near Sochi. Suspected enemy cap. Advise egress the area. Copy Stingray, Springfield 1. Egressing target area. Zone 3, very low. Releasing chaff. Stingray. Recover at Batumi Airport. Expect Tilt's landing runway 13. Contact Batumi Tower. Stingray, Springfield 1, copy that. Vi tar fart. Landing. Det är lagom lätt att se. Jag hamnar här. Kan behöva lite mer angle of attack där. The road. Man ser. Väl hårt, men vi kör på det. Refusator igång. Av reversator, taxar. Enfield 1-1, taxi to parking area. Uppdraget slutfört. Jag är säker på att våra underofficerare kommer vara väldigt nyfikna på vad som finns i den där kapseln. Trevligt att ha en lite större ficklampa på planet också. Man vet vart man är på väg någonstans. F5-orna står kvar, härkarna står kvar, bra, du vet ungefär vart det ska. Så, då stänger vi ner. Jag var den där åt underrättelsekillarna. Kvällens uppdrag gick helt utan problem. Vi infiltrerade fiendens luftrum efter att ha flugit väldigt lågt utanför Jorgen. Och vi lyckades dessutom undvika fientligt luftvärn samt undvika att bli genomskjutna av fientlig jakt. Sensorerna visar att det fanns gott om markstyrkor i området som vi lyckades undvika och som inte gav oss några problem alls. Det fanns också gott om radarstationer och gott om annat som gärna skulle vilja skjuta på oss. Men vår färdväg över bergen här visade sig vara dramatisk ur den synpunkten. Vi har nu fått en betydligt bättre bild över vad som finns i området. Vi har svängt in här i närheten av Sochi och svänger sedan ut för att undvika fiendens flottgrupp här. I och med det att vi ankommer till den här punkten så sticker fienden Fulcrums upp i ett försök att anfalla oss. Men både jag och Tornadon sticker därifrån i princip full fart och fiendens flygplan får inte ikapp oss. Sverige och Storbritannien 2 och Ryssjäveln 0.